Hei folkens, og velkommen til en ny episode av iform.no bodybuilding og fitness podcast. Jeg heter Andreas Adolfsson, og vil igjen starte med å si tusen takk for alle hyggelige tilbakemeldinger. Setter kjempestor pris på alle sammen. Og fortsett gjerne å komme med tips og ideer og forslag. Jeg tar til meg alt, og prøver å få til det jeg kan. Kan starte med å fortelle at vinner av forrige ukes giveaway fra vår kjære, min kjære sponsor Proteinfabrikken ble Marianne Torrud. Gratulerer med det. Du har blitt kontaktet på melding og vil snart då få tilsendt en eske med Big 100 bar i posten. Og vi kjører jo selvfølgelig en giveaway i dag også, som du har lyst å vinne. En eske med Big 100 cashew karamell chokladebar, 15 stycken. Alltså en eske med 15 bars. Så går du på Spotify eller Apple Podcast som om det är det du brukar. Och så delar du den i storyn din på Instagram. Du taggar iform_no. Du taggar proteinfabriken_no och du taggar mig. Andreas_iform.no. Du ser också adresserna i beskrivelsen här under, enten på videon eller på i beskrivelsen på till själva podcasten på Spotify. Ska vi se. Jag har fått lite info från förbundet här. Kan jag starta med att säga att det var VM-uttag igår. Og det var to stykker, det var Knut Øynes og Petter Valvik som var på uttak, og begge ble tatt ut til VM. VM går jo da 5.-9. november i Santa Susanna. Det ble jo flyttet ja, på grunn av den koronan. Og nå gikk jo også EM der for ikke så lenge siden, så da er liksom alt på plass. Videre, NM blir ju som de flesta vet arrangerat i Letohallen i Eidsvoll den 21-22 november. Och det kommer till att bli stränge smittevärntiltak. Jag har inte fått någon direktiv på akkurat vad det innebär. Slik det ser ut idag så kommer publikum vara tillåt, men det kan ju fort ändra sig. Biljetter kommer kun till att säljas på dörra. Så det blir ikke noe forhåndssalg. Det har begynt å arrangeres konkurranser rundt om i Europa. Men man må regne med, om man skal delta, så må man regne med at det kan være karantene både ved innreise i landet og sen når du skal tilbake til Norge. Så man må beregne god tid. Og for å var med så må man også ha en topp 6 plassering i enten NM eller Oslo Grand Prix i løpet av de siste to årene, og alt skal gå gjennom forbundet først. Dagens gjest er Alexander Hallafors, og vi skal kjøre en Q&A. Han får jo mengder med spørsmål i forhold til trening, kost etc. Så vi ska gå igenom en god del av dem idag. För de som inte vet, Alexander, han är ju en tränare, performance coach med solid utdanning och lång erfaring. Han har löpt de sista 10 åren upparbetat sen en imponerande meritlista. Han har jobbat och jobbar fortsatt med bland annat VM-guldmedaljör, försäljare landslag, Stanley Cup-vinnare och världensmästare, och detta är in en massa olika sporter, inte bara fitness och bygging. Och utöver sin karriär som coach är han också daglig leder i Fit Together online coaching. Han är utbildningsansvarig i Scandinavian Top Team samt en mycket populär föreläsare inom fysisk prestation, träningsfysiologi och sports nutrition. Så detta blir en mega intressant episode. Och som vanligt, jag hoppas det är likadant. Och kom, som sagt, fortsätt att komma tillbakemeldingar, tips och idéer.
Välkommen Alexander! Tusen tack! Du kan väl bara starta med att ge en kort introduktion av dig själv. Ja. Alexander Hallafors heter jag då. Jag, jag har jobbat som tränare och föreläsare i branschen nu i 10 år inom träning och kost. Jag jobbar som performance coach på Magnat Center. Sen jobbar jag även som coach då i Team Fit Together. Jag är även daglig ledare för Fit Together Online Coaching och utbildningsansvarig för Scandinavian Top Team. Vilket innebär att mina dagar går åt på att träna folk eller att prata kring hur man tränar folk. Det är jag vet. Yes. Du får ju massa spörsmål sån hela tiden om träning och kosthåll från folk. Så jag tänkte vi skulle gå igenom lite av dem idag. Så vi kan ju egentligen bara hoppa rätt in i det. Och då har jag lust att starta med det klassiska spörsmålet att kan man lägga på sig muskler samtidigt som man mister fett? Ja, bra fråga. Det är den som det är den som alltid dyker upp. Enkelt svar är ju ja, det kan man. Det var en sån liten det var en diskussion in i fagvärlden ganska länge kring om det faktiskt är möjligt. Jag ska helt ärligt förstå inte riktigt varför, för att tittar vi ner på det som sker eller det som ska till för att vi ska bygga muskler, så borde det inte vara något problem. För om vi gör det så här, så att bygga muskler, det krävs 3 saker för att bygga muskler. Nummer 1 är att vi behöver ha byggstenar. Alltså vi behöver ha aminosyrorna, alltså en fullvärdig protein, en proteinkälla. Alltså vi behöver ha proteiner. Yes. Proteiner, det kan man få trots att man ligger på kaloriunderskott. Vi behöver stimuli. Alltså stimuli i det här fallet är ju träning. Mekanisk stress, mekanisk drag, metabolisk stress, alltså träningsstimuli, det kan vi också få trots att vi ligger på ett kaloriunderskott. Och sen så kommer vi till den tredje, så att säga, punkten, eller den tredje saken vi behöver ha, och det är ju energi. För det är ju så att muskelproteinsyntesen behöver ju energi, antingen från fett eller glykogen, för att då sättas igång och faktiskt fungera och då få aminosyrorna till att bygga muskler. Och det här är en sån grej då att ligger upp kaloriunderskott så är ju energiintaget reducerat. Vi kommer inte ha lika mycket energi som om vi ligger exempelvis på kaloriöverskott eller kaloribalans. Men är vi inte riktigt riktigt skrapade, alltså är vi inte riktigt rippade, då har vi nog med energi på kroppen, alltså då är lagrat fett som vi då frigör i kaloriunderskott, som då bryts upp till energi som vi då sen kan använda i muskelproteinsyntesen. Så att bygga muskler och bränna fett samtidigt, ja, det är fullt möjligt. Dock så är det svårare på ett kaloriunderskott på grund av att energin är inte lika lätt tillgänglig. Samt att det blir svårare ju bättre form vi kommer i, alltså desto mindre fett vi har på kroppen. Samt också desto högre nivå vi kommer på. Alltså så här, desto bättre tränad jag är, eller så större tränad jag är, alltså större muskler, så starkare jag är, ju mer stimuli behöver jag för att faktiskt kunna bygga någonting. Det krävs mer utav mig. Och då kommer jag också den prestationsdelen i det. Att om jag begränsar kaloriintag, alltså att jag faktiskt lägger ett kaloriunderskott, så kommer då potentiellt min prestation på träningen gå ner. Och om då prestationen på träningen blir hämmad, då absolut kan det vara svårt att bygga muskler. Och det är där man ser då att om vi tittar på studier, det har varit väldigt klart och tydligt att ju mer oerfaren man är, eller ju sämre tränad man är, ju lättare är det att lägga på sig muskler samtidigt som man går ner i fett.
Och det kan ju vara så enkelt då att ju mindre tränad vi är, ju mindre stimuli behöver vi. Alltså desto lättare träning, ju lättare, mindre träning behöver vi för att faktiskt få en träningseffekt. Mm. Så att, kan man bygga muskler och lägga på fett samtidigt? Ja, absolut. Men det blir svårare ju mindre fett vi har på kroppen, och det blir svårare ju bättre tränad vi är, för att vi behöver mer stimuli för att nå själva muskelväxten. Mm. Är det något sånt tal man kan se på just, eller vad menar du med lav fettprocent? Är det under 10% för män, eller är det ännu lavare? Jag skulle säga att säg under 10 för män, kanske under 9, under 18 för kvinnor, något sånt där, säger vi. Mm. Det är det jag har sett, att där behöver vi lägga om fokus på träningen, för vi har inte så mycket att vinna där när det kommer till själva muskelväxten. Men det är fortsatt möjligt. Det är inte så att det är omöjligt, även fast vi ligger under 10-9% som män. Det är bara det att det blir svårare, och man måste ta in fler faktorer in i det, som en sån sak som man behöver ännu mer noga med näringstiming, alltså att man då maximerar intaget och vid rätta tillfällen, också sömn och sådana saker. Så att vi liksom, att ju mindre fett vi har på kroppen, ju mer måste vi då säkerställa alla andra faktorer som spelar in. Mm. Man kan säga så. Ja, jag med. Så man kan egentligen se att så som man gjorde i gamla dagar, det med att bulka upp sig 20 kilo, det är totalt onödvändigt. Ja, det är det nog. Alltså grejen är att nu kommer det åt andra hållet, att hur mycket tjänar man på att ligga ett kaloriöverskott? Och där är det så att absolut, vi tjänar ju, det blir lättare att bygga muskler ju mer kalorier vi tar in i kroppen, men vi har ju också ett övre tak där. Ett övre tak på säg 20% ungefär, cirka. Och det är också att desto bättre tränade vi är, så kan det taket faktiskt gå ner till 10%. Men vi är det ganska enkelt, så är vi 20%. Så att så länge vi ligger kalorimässigt 20% över energibalansen, så tjänar vi inte så mycket mer på att ligga högre än så. Mm. Så att bulka upp sig några kilo, det är nog helt innanför. Men de här 20-30 kilorna, det är nog faktiskt helt onödvändigt. Och det gör faktiskt sen att när du väl ska ligga på en diet, så kommer då dieten bli längre, vilket innebär att du kommer spendera längre tid, eller mer tid då, i ett kaloriunderskott. Mm. Som då inte är optimalt för muskelväxten. Mm. Mm. Känner. Vi går vidare. Hur mycket träningsvolym tränger man egentligen för muskelväxt? Yes. Hur mycket man tränger och vad som är hur mycket man tränger för att få muskelväxt, och hur mycket som trängs för att maximera muskelväxten. Mm. Det är två olika saker. Vad som krävs för att uppnå muskelväxt är ganska lite. Men det är inte många som är ute efter att bara nå upp muskelväxt, utan vi vill ju snarare maximera muskelväxten. Och då blir det lite mer komplicerat. Vi har ju såna här, det finns lite standardsiffror, det finns lite standardrekommendationer. Träningsvolym, hur mycket som är optimalt för muskelväxt, eller vad som, hur mycket vi behöver träna för att maximera muskelväxt. Det är så att vi har då vad vi ska kalla minimum effective dose, eller minimum effective volume, alltså hur lite vi kan träna men fortsatt generera en volym, eller generera en muskelväxt. Och sen så på andra sidan spektret så har vi då en MRV, alltså maximum recoverable volume. Så hur mycket man kan träna för att uppnå muskelväxt är någonstans däremellan. Vi har såna här standardsiffror. Nybörjare så kan man träna upp till 10 set
per muskel per vecka. Lite mer avancerad, någonstans mellan 10 och 20 per vecka. Och då erfaren eller ännu mer avancerad 20 plus. Så att de siffrorna funkar ganska bra så länge man är nybörjare upp till medel, skulle jag vilja säga. Så funkar de siffrorna väldigt bra att förhålla sig till. Det som händer sen efter det är att de siffrorna, tänkte jag, de försvinner lite grann. För det är också att desto mer erfaren man blir, erfaren i det här sammanhanget, det är alltså hur stark man är och hur mycket muskler man har. Det är det som är erfaren. Det är inte hur många timmar vi har spenderat på gymmet, för det är inte relevant. Det är hur erfaren vi är. Alltså muskelmassa, styrka. Det är det som är erfarenhet. Då ser man att ju mer erfaren man är, desto mer individualiserat blir det. Alltså desto mer skiljer sig individer från individer. Är det att det finns de som har en minimum effective dose, alltså minimum effective volume, på bara ett par, tre, fyra, fem set i veckan på en och samma muskelmassa. Eller på en och samma muskel. Och samma personer kan då ha en maximal recoverable volume på kanske dubbla, så då snackar vi 8, 9, kanske 10 set per muskel per vecka. Och så att håller man det däremellan, att man då kanske då startar en period på det lägre antalet, alltså man startar då på kanske 4 set i veckan och sen stegrar man successivt, alltså vi ökar, vi har nått en progressiv avlastning, så vi får en adaption, vi ökar volymen. Så ser vi på en del personer att även fast med hur starka och bra tränare som helst, så att över 8, 9, kanske 10 set i veckan, så får de ingen ytterligare effekt, utan prestationen kanske till och med dalar, vilket gör att effekten sen avtar. Och då deload, sen startar igen. Medan andra personer som vi ser då som lika erfarna, som kanske då inte har samma, vad ska jag säga, samma lätthet att få den effekten. Det kanske är personer som behöver starta någonstans på ett minimum av 20 set i veckan. Alltså startposition är nästan 4 gånger så mycket till vi startar. Så vi kanske startar på 4 set i veckan per muskel då. Och sen faktiskt då klättrar upp över att vi har ett minimum på 20 set och vi klättrar faktiskt uppåt mot 35-40 set i veckan på en och samma muskel för att då faktiskt nå, om vi tittar på samma resultat. Så att hur mycket som krävs för att maximera muskelvolymen är väldigt individuellt. Det man måste göra, det man måste starta, och så måste man se vart man svarar bäst. Därför är det väldigt viktigt att man trackar allting av progression och tänkte, utförande. Och så måste man se egentligen då, hur högt kan jag pusha volymen, hur högt kan jag pusha då intensitet och belastning tills det att utbytet avtar. Och då har vi på något sätt då kanske hittat våra tak. Och då kan vi tänka att ett tak, har vi tak då på 20 set, som är ganska vanligt, då ser vi då att okej, okay, då kanske vi startar nästa period på hälften och så tänkte jag, så chansar vi lite grann på att hälften är vår minimum effective dose. Och så startar man där och så ser man då att yes, jag får utbyte av det. Okej, perfekt. Då klättrar vi upp över. Då kör vi på därifrån. Ser man att vi ligger på 10 set och vi faktiskt inte får något utbyte av det, då är det dags att hoppa upp en bit upp. Så att jag önskar att det fanns ett jättelätt svar som var liksom att yes, 10 set för nybörjare, 20 set för medel eller 20 plus för avancerat. Det fungerar väldigt bra för nybörjare och upp till medelsavancerat, men så fort vi steppar över där så är det väldigt mycket mer specifikt individen. För att säga, vi har också saker och ting som spelar in, som jag tror kan vara en sån grej också, att ju mer avancerad man blir, alltså ju mer erfaren man blir, desto starkare man blir, mer muskler man får.
i min värld så är du också bättre på att träna. Vilket innebär att varje repetition du genomför är mer, vad ska jag säga, mer stimulerande. Alltså du gör varje repetition, du har en kontrollerad negativ fas och du maximerar den koncentriska fasen. Vilket innebär att du får ett mer utbyte då per repetition, också för att du tekniskt är mycket bättre på övningarna. Som de då gör då att du kanske når faktiskt samma stimulans på musklerna på färre sätt, eller på kanske lika många sätt då som en nybörjare, där kanske faktiskt tekniken och själva utförandet av övningen och repetitionerna drar ner stimulansen. Om du förstår, är du med på vad jag menar? Så att det är en bra fråga. Svaret är du nybörjare, kör på tills du känner att du inte får något mer utbyte av det, öka. Eller så här, ligg där du fortsatt får utbyte. Får du inte utbyte, öka. Ligg där tills du får utbyte, tills du inte får mer utbyte, öka igen. Sen kommer du nå ett tak där du går ett par, tre veckor där du inte har någon progression. Då har du förmodligen nått ditt tak. Så du vet att där har du då din maximum recoverable volume. Saker och ting som också spelar in där är ju, alltså, kost har jättemycket att spela in. Sömn, hela livssituationen runt omkring med stress och liknande påverkar också återhämtningen, och då påverkar hur mycket utbyte du kan få, eller hur mycket du kan pusha kroppen innan du har gått förbi kroppens förmåga att faktiskt kunna återhämta sig. Och då med tanke på den volymen som du nämner här nu, då är det inte tänkt att man kör varje set till failure, regnar jag med? Nej. Att nå failure behöver nästan undvika så ofta som möjligt. Eller i alla fall majoriteten av tiden. Anledningen till det är att failure, alltså så här, om vi leker med begreppet effektiva repetitioner. Alltså repetitioner som du faktiskt får en full aktivering i muskeln, och du maximerar utbytet av maximerar stimulansen, maximerar utbytet av repetitionerna. Så du brukar säga att du får det, ligger du över 80% ungefär av dina repetitioner av maxbelastning. Alltså kör knäböj med 85% av ditt maxlyft, den vikt, så kommer du få effektiva repetitioner från och med repetition 1. Alltså så att alla repetitioner du gör från det att du faktiskt rackar av stången kommer vara effektiva repetitioner. Så även om du klarar av att göra 5 repetitioner där, eller vi kan säga att du klarar av att göra 6 repetitioner med 80%, vilket gör att första repetitionen, även om den är 6 repetitioner från failure så att säga, så kommer du fortfarande få maximalt utbyte av dem. Nästintill. Samma sak då med repetition 2, 3, 4, 5 och 6. Om du hoppar upp på lättare vikter, så att vi ligger på 50% av max RM, där du kommer upp i 20 plus repetitioner, så har vi fortsatt de 5 repetitionerna som är i slutet som vi kallar då effektiva, vilket innebär att om du klarar 25 repetitioner så är det då repetition 20 till och med 25 som vi ser att vi har en maximal aktivering. Alltså vi uppnår maximalt mekaniskt drag, vi har full aktivering av muskeln, vi får mest, utvecklar mest stimulans, får mest utbyte av det. Och då är det så att hade jag klarat 25 repetitioner och jag får utbyte av alla från och med 20 till 25, så vet jag att om jag då stannar på exempelvis repetition 23, så har jag fortfarande fått 3 stycken effektiva repetitioner. Jag ska tänka på att de 20 innan inte bortkastats, men jag försöker göra det lite mer enkelt att förstå. Att du har fortsatt 3 effektiva repetitioner som du tar med dig, men återhämtningen på den, alltså återhämtningskravet när du ligger då
två eller tre repetitioner ifrån failure är ju väldigt mycket mindre än om du når failure. Så det krävs väldigt mycket mer för att återhämta sig om du då bränner ut det helt än om du stannar lite grann innan. Så tittar vi då på träningsvolymen och träningsprestationen sett över ett helt pass eller över en hel vecka, så kommer du förmodligen få mer kvalitativa sätt och faktiskt mer kvalitativa repetitioner på stor sikt om du inte går till failure i varje repetition eller i varje sätt. Så om du då är i pass, vi säger måndagspasset, du tränar ben, du tränar knäböj måndag, du kör 20 repetitioner eller vi kör 23 repetitioner med en vikt där du hade klart 25. Då kommer du vara så pass återhämtad på onsdag att du kan genomföra samma pass med samma vikt igen. Och om du då håller dig till 23 repetitioner fast du är klart 25, så kommer du kunna genomföra samma sak igen på fredagen. Men om du då på måndagen istället inte hade stoppat på 23 utan du hade kört upp hela vägen till 25, vilket innebär att återhämtningen hade, eller återhämtningskravet hade varit så stort, så att på onsdag när det är dags att köra knäböj igen, så hade du inte klarat av att göra de 23 repetitionerna, utan du hade kanske stannat på 18, alternativt att du hade tvungen att faktiskt sänka vikten. Mm. Vilket då totalt sett över veckan, och så samma sak på fredag, vilket då över, totalt sett över veckan innebär att du har fått mindre stimulerande volym än om du faktiskt hade hållit dig tillbaka ett par repetitioner från starten. Känner. Bra förklaring. Vi går vidare. Vad med dropset? Är det något man bör inkludera? Allting har sin plats. Dropset är en sån sak. Alltså dropset, det innebär att vi tar en vikt och så går vi till nästan till failure, eller att vi går hela vägen till failure, droppar vikten på cirka hälften och så gör vi så många repetitioner vi klarar igen, och sen så droppar vi vikten igen, gör så många repetitioner vi klarar av. Det blir en intensitetshöjande metod, alltså nästan vad vi då ska kalla forced reps, alltså du kommer till failure och sen hittar en metod som får dig till att pusha ännu längre förbi failure. Vilket då går tillbaka till det vi pratade om med failure-snacket. Att absolut, vi får ganska mycket utbyte av ett dropset. Men om vi tittar på återhämtningskravet av dropsetet, så ser vi då att vi har gått så pass långt förbi failure att det krävs så mycket för att återhämta oss. Att passen efter det, eller utbytet av passen efter det, kanske då blir minskat. Vilket innebär att totalt sett över veckan så har vi då eventuellt fått mindre utbyte av träningen. Och där har vi också någonting som kommer in när vi pratar om failure och utmattning. Det är det att dropset skapar väldigt mycket lokal utmattning. Så alltså, vi utmattar muskeln extremt mycket. Hög grad av lokal utmattning, det leder till central utmattning. Lokal utmattning, det är alltså en utmattning i muskeln. Central utmattning, det är en utmattning i det centrala nervsystemet. Det centrala nervsystemet är det som skickar ut signalerna till muskeln som bestämmer hur mycket av muskeln som ska aktiveras. Vilket innebär då att om jag har en utmattning i det centrala nervsystemet, så kommer den skicka ut mindre signaler ut till musklerna, vilket då kommer göra att musklerna kommer aktiveras mindre. Alltså vi får inte en full aktivering. Vilket då kan ske att om jag då kör dropset, så att jag kör dropset i leg extension, då når jag så pass mycket lokal utmattning att jag faktiskt skapar en central utmattning, alltså det centrala nervsystemet, vilket innebär att övningen efter det, eller övningarna efter det, eller kanske till och med passet efter det, så har jag en central utmattning som gör då att signalerna ut blir mindre, vilket gör att jag får mindre muskelaktivering
i de passen eller de sätten som jag kör efter droppsättet. Vilket innebär då att utbytet blir faktiskt mindre. Så att när det kommer till träningsprogram så är jag jättefan av att få in droppset i perioder där vi vill nå kanske en overreach. Alltså säg veckan innan en deload eller liknande. Där vi vill pusha på och faktiskt kanske nå failure. Men vi har inte alltid i världen, så att säga till dig att köra 3 set i failure, det tar så pass lång tid att då säga till dig att nej, kör 1 set i failure och så kör vi dropset efter det. Minimera tiden men vi når fortsatt failure så att vi når samma effekt. Men då vill jag ju fortsatt att du då tar ledigt kanske då veckan efter eller att vi får någon deload så att inte prestationen efter det blir påverkad. Känner. För det är någonting som du plejar att göra då sista uka inför en deload, att du har folk till att köra en väldigt nära failure då? Innan deload så är faktiskt att då kan man pusha folk hela vägen till failure. På grund av då att återhämtningskravet kommer ju som sagt stiga väldigt, men eftersom att du kommer gå in i deload så kommer den hel vecka på att återhämta dig innan man då går in i nästa period. Så att du kan då potentiellt få någon procent eller något procent utbyte extra utav den sista perioden. Så att man inte stannar. Jag ser det som onödigt att stanna innan man har nått så att säga toppen. När vi har det som vi pratade om förut med maximum recoverable volume. Vi vill ju faktiskt upp och pusha på den ordentligt innan vi tar en deload. För är vi inte hela vägen upp så finns det inte riktigt någon anledning att ta deload. Och sen om vi tar deload en dag så har vi nästan kastat bort faktiskt någon procent träningseffekt. Jag är med. Och där på tal om utmattning, central utmattning och lokal utmattning. Är det stor forskel på övelser där? Vilka övelser som ger mest utmattning? Om du då sammanlignar för exempel knäböj, benpress och benspark för exempel då? Ja, det är det. Central utmattning och lokal utmattning. Det är sådana begrepp som ofta blir lite missförstådda. För att det går en sån här liten... Det går en liten myt eller man är lite... man har missförstått begreppet lite grann och så tänker man att stora komplexa övningar som exempelvis då knäböj leder till mer central utmattning än exempelvis då benspark, om vi fortsätter det exemplet. Och där har man alltid hört att folk som de kör knäböj och marschlöst och säger de att centrala nervsystemet är brunnigt, jag måste ta paus idag. Det har alla hört. Och det blir faktiskt helt fel. För alltså det som leder till central utmattning är lokal utmattning. Alltså, jag når failure, eller jag når för mycket failure med för mycket volym lokalt i en och samma muskel. Som sen då skapar central utmattning. Vilket innebär då, vi tar leg extension och vi tar knäböj. Och målsättningen nu, eller muskeln vi pratar om, är framsida lår, alltså quadricepsgruppen. Då är det så att en knäböj är så pass mer komplex, den är så pass stor. Det är så många moment som spelar in. Alltså det är balans, det är koordination, det är teknik, det är även det mentala. Du behöver vara bra mycket mer upppumpad i huvudet. Alltså lyssna på Rammstein och tagga till ordentligt när du kör knäböj än när du kör benspark. Vilket gör att när du väl kör knäböjet så kommer du sluta när du är utmattad, men det är väldigt sällan som den begränsande faktorn, alltså det som stoppar dig i ett knäböj, är utmattning i framsida lår. Det är väldigt sällan som det är quadsen som, alltså utmattningen i quadsen som stoppar dig.
Utan det är oftast mer en, vad ska jag kalla det, en systemisk utmattning. Alltså att tekniken failar eller du tappar tajmingen för att du blir sliten i huvudet. Koncentrationsförmågan försvinner, koordination, balans. Det är mer då en systemisk utmattning, hela systemet kraschar. Mm. Så att du blir fortsatt sliten, men det är inte framtida lår, alltså det är inte quadsen som är helt och fullt utmattade. Vilket i en leg extension, det vet vi att det är så pass enkelt att genomföra den. Du sätter dig bara ner, du behöver inte tänka på någonting, du bara sitter och så sparkar du på fram till att det brinner så mycket framtida lår att du inte klarar att få benet med. Där har vi då i leg extensions nått en lokal utmattning i högre grad än vad vi faktiskt har gjort i knäböjet. Och det är lokal utmattning som är det som ligger bakom den centrala utmattningen. Vilket är att når vi failure i bensparken så når vi mer lokal utmattning för att det är lårmuskeln som tar slut, vilket i sin tur skapar central utmattning. Men i knäböjet, då är det så mycket annat än låret som når utmattning. Det är hela kroppen som når, det är så här, vi når lite utmattning i precis hela kroppen istället. Vilket inte leder till central utmattning. Så att faktiskt bensparken, det är högre risk, eller det är lättare att nå en central utmattning från bensparken än vad det är att nå från knäböjen. Och då kommer det också väldigt mycket in, om vi går vidare på det, hur man då designar ett träningsprogram. Alltså vilken övning man väljer att lägga först och liknande. För det känns som att lägga leg extensions då före ett knäböj kan ju då bli väldigt problematiskt i det att om du då når failure mycket lättare i en leg extension så kan du då pumpa på, du blir slut. Alltså lokal utmattning som då skapar central utmattning. Och central utmattning då nedreglerar då muskelaktiveringen. Vilket gör att sen när du går till knäböjet efter att du har kört leg extension. Så om du då har en central utmattning så spelar det ingen roll hur mycket vikt du har på stången. Det spelar ingen roll hur många repetitioner du gör. För att det är inte muskeln som säger stopp. Det är inte muskeln som tänker så här, inte vill ha den fulla aktiveringen utan det är det centrala nervsystemet som inte kommer skicka ut en maximal signal till muskeln. Så att oavsett hur mycket du vilar då och hur fräsch muskeln känns eller precis hur mycket vikt du har på stången så kommer du inte nå en full aktivering i framsida lår. Därför är det då mycket smartare att vända på det så att man faktiskt kör knäböjet först där du då kan ha mycket belastning och du kan nå full aktivering utan att nå lokal utmattning som du då sällan gör för att sen avsluta med exempelvis benspark där du då lätt kan nå då full lokal utmattning och sen då central utmattning men om du når central utmattning då i sista övningen så kanske inte det gör så mycket för du har förmodligen i alla fall två dygn tills du kör nästa bendag och då kommer det centrala nervsystemet ha hunnit återhämta sig. Och denna centrala utmattningen det är något som kommer direkt så säger det ingenting som man bygger upp över tid utan den kommer direkt men så kan den också försvinna ganska fort då om man ger kroppen lite vila då. Absolut. Det kan vara så centrala utmattningen kan du nå alltså det är så här, när du belastar mer än vad du har tolerans för att ta emot jag kan säga så att den centrala utmattningen kan du då i teorin nå efter egentligen ett set leg extension om du trycker dig faktiskt hela vägen bort i failure så kan du nå det ganska tidigt det är väldigt sällan men du kan göra det det som händer också med centrala systemet eller det som är grejen där är att det brukar gå ganska fort att återhämta det. Att, så här, du borde ha det återhämtat inom några timmar efter träningspasset. Okay. Så att det är någonting som kommer väldigt direkt men också kan försvinna väldigt direkt. Problemet är att om du då har nått en central utmattning och du inte låter dig själv återhämta dig utan du fortsätter pusha på så säg att du faktiskt når så pass mycket central utmattning på måndag att den centrala utmattningen spiller över till tisdag.
Och så fortsätter du att pusha på då. Och du pushar till failure. Trots att du inte har en full muskelaktivering på grund av att det centrala nervsystemet är utmattat, så kan du skapa väldigt mycket lokal utmattning där ändå. Mm. Som då också då bygger vidare på den centrala utmattningen, så att det potentiellt kan spilla över till resten av passet, men det kanske också då eventuellt kan spilla över till passet efteråt. Så att generellt så kommer central utmattning direkt, och det är oftast att man då går till failure, men det kan också komma av att totalvolymen är för stor. Mm. Så alltså att har du för många sätt, även om du inte når failure, om du har för många sätt på måndagspasset, så kan det göra att du når en central utmattning, och det i sin tur då gör att du inte får fullt utbyte av tisdagen, men du tänker att okej, jag får inte fullt utbyte, jag når inte failure, men jag når inte samma vikter, så jag pushar på några extra sätt, vilket då i sin tur också då skapar central utmattning som då rinner över till onsdagen. Och du känner att nej, jag kan fortsatt inte pusha på samma vikter, eller jag kan inte göra lika många repetitioner som jag gjorde förra veckan eller i måndag. Så jag ökar volymen ytterligare. Eller då att du faktiskt inte känner att du inte får lika mycket pump i musklerna liknande, så att du ökar volymen ytterligare. Och då pushar vi på den centrala utmattningen ännu mer. Och så kanske det då spiller över till torsdagspasset. Och så gäller det samma sak på torsdagspasset, och sen så fortsätter du så. Och det kommer in lite grann i det vi pratade om förut med maximum recoverable volume. Det är lite det vi snackar om nu också. Att du har ju en maxvolym som kroppen klarar att ta hand om. Går du över den, så kommer du få, alltså prestationen kommer stoppa till, eller potentiellt även också gå ner på grund av att återhämtningen inte blir optimal. Och det är någonting man ser väldigt ofta för personer som stagnerar. Alltså de får inte så mycket mer utbyte av träningen. De kanske har startat på en minimum effective volume, och så ökar de, ökar. Så de säger att jag får mer utbyte, så jag ökar. Jag får mer utbyte, jag ökar. Mm. Men så kommer de till en punkt där de faktiskt inte får mer utbyte från träningen. Progressionen stoppar. Så där de gör då, där de tänker att då ökar jag ännu mer. Då ökar de ännu mer, men de får fortsatt inget utbyte. Så då ökar de ännu mer, och så får de fortsatt inget utbyte, och så ökar de ännu mer. Och så kallar de sig själva non-responders, så att de tränar 60 set i veckan, men de får fortsatt inget utbyte av träningen. Men deras tak kanske var redan på 20 set i veckan. Och det är någonting som man träffar på faktiskt alldeles för ofta. Precis. Volymen är redan för hög, så att öka volymen ännu mer kommer inte ge någonting positivt. Nej. Då lurar jag på vem som har tid att träna 60 set i veckan per muskelgrupp. Det finns de, kan jag lova dig. Det som är grej med dem är att de oftast har en muskelgrupp de vill träna. Ja. Och så är det mer oftare kanske det kvinnliga könet, och så har de en muskelgrupp de ska träna, och så tror de att det är 60 set i veckan, och så kör de det varje dag, och så får de inget utbyte. På tal om den centrala utmattningen är då, säg att jag då kör benspark och kör till failure, jag blir lokalt utmattad, det leder till central utmattning. Kan den centrala utmattningen spela in på andra muskelgrupper som jag kanske inte direkt har utmattat lokalt? Säg att kan den centrala utmattningen spela över på de som ska köra bröst dagen efter, för exempel? Absolut, och det är precis det som är hela problemet. Det är att den centrala utmattningen går på det centrala nervsystemet. Exakt. Så att om du då, vi säger att du går till failure i benspark, du når så pass mycket lokal utmattning att du skapar en central utmattning. Även om du sen sätter dig i bröstpressen och du känner att pecsen är helt fine, de har vilat i 2 veckor, tricepsen helt fine, skulden är helt fine, tekniskt ingenting att tänka på, för jag sitter i bröstpressen, det är bara att trycka fram. Även då att du är så pass fräscht lokalt, så har du fortfarande en central utmattning, så att den signalen som det centrala nervsystemet skickar ut till muskeln kommer inte vara en maximal aktivering.
Alltså, eller, signalen kommer inte vara en maximal signal, vilket innebär att du kommer inte nå en maximal aktivering. Och det är där som då blir det hela stora problemet. Att även om du tränar ben måndag och så kör du failure, men du väntar till... Du kanske bara tränar ben en gång i veckan, så du bara kör måndagar. Men pushar du så pass mycket att du når central utmattning, så kommer du spela in på de andra kroppsdelarna också. Och det är där som ofta då händer, att känner du då att i bröstpressen, oavsett hur fräsch det är i bröstet, liksom, du når aldrig riktigt en ordentlig punkt i bröstet, eller då att du inte gör lika många repetitioner som du brukar göra, eller inte med samma vikt, så blir det den här klassiska, okej, men då lägger jag på mer volym. Du kan fortsatt nå en lokal utmattning utan att ha en full aktivering i muskeln, som då i sin tur sen, då steg tre igen, skapar en ny central utmattning. Så att det är inte från central utmattningen då, ja, precis, den centrala utmattningen spelar in på hela kroppen. Så oavsett hur störst den lokala muskeln är, så är det den centrala utmattningen som bestämmer. Känner. Vi går vidare. Man hör ju ofta, eller alla, det som alla vet, det är ju att det som bygger bäst är ju bänkpress, det är knäböj, det är marklyft, de basövelserna. Men är det egentligen så? Vilka är de bästa övningarna för muskelväxt? Kan man få lika mycket framgång med i bara maskiner, för exempel? Precis. Vilka övningar är bäst för muskelväxt? För att nå muskelväxt så behöver vi maximera det mekaniska draget. Alltså, vi behöver en full aktivering av alla då motorenheter i muskeln. Alltså full aktivering av muskeln. Det är det vi vill ha. När det faktiskt kommer till övningar som bänkpress, knäböj, marklyft, liknande övningar, så är det ju väldigt av vad man kallar då basövningar. Det är väldigt mycket muskler som är med. Självklart så kan du nå en full aktivering av valda muskler i de övningarna. Därför problemet då, som potentiellt kan bli problemet, det är det som vi pratade om förut, att de är så pass komplexa så att hela systemet kan ju faktiskt ta slut före det att du når den potentiella utmattningen som du vill ha i den lokala muskeln. Exempelvis då knäböj, jag hoppar tillbaka till det igen. Det är så pass mycket som spelar in i ett knäböj. När det kommer till teknik, timing, balans, koordination, hela den delen, som faktiskt då kan äta bort ifrån den så att säga lokala stimuleringen då av muskeln. Så att det finns ingenting egentligen på så vis som säger att då att de här klassiska basövningarna ska vara bättre än övningar i apparat. Då övningar i apparat kan du faktiskt då sätta dig ner, du kan få kanske då potentiellt en högre aktivering i muskeln lättare, för att du har en bättre teknik eller ett bättre tekniskt utförande. Det som ofta är med apparater, det är att de är ju väldigt isolerade. Om vi tittar på, om vi jämför en pec-deck med en bänkpress, så är det ju så att en pec-deck blir väldigt isolerat på bröstet. Det är väldigt lätt att bara isolera bröstet. Medan en bänkpress, har du en tung bänkpress, du kommer ner och pressar upp. Det blir ju en mer aktivering då, eller mer stimulering för skuldror och triceps och muskulaturen även i hela bröstkorgen. Så att det är väldigt mycket mer muskler som får stimulering. Men då kanske inte lika hög grad av stimulering som om man gjort dem isolerat. Så att det jag kan säga då är att bänkpress kontra en pec-deck, det kan funka lika bra att få ut och bygga muskler, alltså att nå muskelväxt. Det var förmodligen det att pec-decket är så isolerat på bara bröstet, medan bänkpressen tar så mycket mer i överkroppen, vilket gör att du behöver förmodligen köra fler set bänkpress för att nå muskelväxt
specifikt i bröstet än vad du kan göra om du kör pec-deck. Du kan du förmodligen köra färre set. Men du behöver nog då, om du kör pec-deck, köra fler set, alltså en högre volym på exempelvis då skuldror och triceps isolerat, än om du hade kört bänkpress. Så det med, alltså, skillnaden på de klassiska basövningarna och apparater, det är att basövningarna så får du väldigt, väldigt mycket mer med. Kanske inte samma aktivering på den specifika muskeln, men du får så pass mycket mer med. Så att du inte behöver göra så mycket annat än bänkpressen. Du kan bygga, så vi har sett folk som har byggt riktigt bra triceps egentligen med bara bänkpress. Vi har aldrig sett någon bygga bra triceps av bara pec-deck. Ja, det är sant. Men pec-deck och ändå en fransk press till exempel behöver inte vara sämre än en bänkpress. Så jag tror att apparater har fått ett lite oförtjänt dåligt rykte, speciellt när det kommer till muskelväxt. Så det finns absolut ingenting som säger att apparater inte ska kunna bygga muskler lika bra som klassiska basövningar. Det som också kan vara potentiellt i fördel för apparater, det är det att du har förmågan att kunna isolera de muskelgrupper som du vill då mer specifikt. Att har du exempelvis att du vill bygga mer hamstring, men du har redan en stor rumpa, så att du vill inte lägga så mycket fokus på rumpan. Rumänska marklyft, stor basövning, där får du med både rumpan och hamstringen. Men om du lägger en mer isolerad hamstringövning, som en leg curl eller liknande, så får du då potentiellt lika mycket muskelväxt i hamstringen, men du då blir, du slipper få muskelväxten i rumpan. Så att det blir en liten sån grej, okej, vad är man ute efter? För tjejer speciellt då, om vi tittar på fitness-tjejer i de mindre klasserna som bikini-fitness. Där är det tvärtom än vad det var exemplet kanske. Där vill du ha ganska mycket rumpa. Du vill ha mycket rumpa. Men du ska inte ha så mycket utveckling av exempelvis quadriceps. Alltså framsida lår. Rumpan ska nästan vara lite överdimensionell kontra framsida lår. Men jag gör det lite enkelt sagt. Det är inte helt så, men vi gör det väldigt enkelt. Vilket innebär att övningar som knäböj och stora övningar, där du får då väldigt mycket med, kanske inte är det absolut bästa. Du kanske får mer utbyte av muskelbyggnaden av rumpan i ett knäböj än exempelvis en hip thrust. Men i ett knäböj så får du också med stimulansen på exempelvis då framsida lår, som du inte får i en hip thrust. Så att är du då ute efter att isolera en övning eller isolera en muskel specifikt och vill undvika stimulans på andra muskler, så är då en hip thrust kanske då bättre än ett klassiskt då baslyft som knäböj. Samma sak om vi kopplar in marklyft. Att vi som i bikini fitness kanske inte vill ha samma stimulans i övre ryggen då, som vi får från ett marklyft. Så då kanske det är mer relevant att ha en benpressvariant där du inte behöver, så att säga, använda övre delen av ryggen. Så att du slipper stimulansen där. Så att det kan fylla en funktion då om du vill undvika att få stimulans av vissa muskler. Så då kan ju då apparater eller apparater eller övningar som då inte klassas som de vanliga basövningar kan då vara värda att utnyttja. På samma sätt om vi kommer tillbaka till det här med utmattning. När vi pratar om central utmattning och lokal utmattning, och så nämnde jag också systemisk utmattning, alltså att vi blir trötta i hela systemet. Om vi då har, säg ett exempel, vi tar dig som ett exempel. Du är, vad ska vi säga, en erfaren lyftare. Alltså du har muskler och du är stark. Vilket innebär också att du behöver väldigt mycket råstimulans på muskeln
för att få en utveckling, alltså för att den faktiskt ska utvecklas. Och då vet du att du, som ett exempel, kanske faktiskt, om vi säger då fortsätter med framtida lår, du kanske kan få mer råstimulans på en hack squat än vad du kan få i ett knäböj. För att i ett knäböj så kommer den systemiska utmattningen, alltså utmattningen av hela systemet, ta slut innan du har nått tillräckligt med stimulans av exempelvis quadriceps. Mm. Så för dig som ett exempel som är erfaren, så kanske du måste vända dig mot en hack squat för att få tillräckligt mycket utbyte av varje repetition eller varje set kontra en knäböj. Då du tränar ändå så pass mycket och du har ändå så pass mycket stimulans i all annan träning, att du har inte råd att gå runt och vara så systemiskt utmattad från pass till pass. Mm. Så du måste faktiskt isolera. Mm. För att fortsätta lite på det, för det är en ting som jag nog i det sista har, eller nu har slitit med skuldra, inte sant? Bänkpress var helt omöjlig att köra. Så då med hjälp av dig så blev jag enig att vi skulle pröva lite maskinövelser istället för. Och jag har då kört bröstpress i maskin. Och jag får en helt annan kontakt i bröstpressen än vad jag får i bänkpressen för just bröstet då. Men är det då en sån ting som man kan, när man ska välja övelser då, att man går efter rätt och sätt var man får bäst kontakt och vilka övelser man känner det bäst. Men om man inte känner så mycket egentligen i bröstet i bänkpressen, är det då bättre att välja en maskin där du får mycket bättre kontakt och bättre pump? Är det så enkelt att man kan gå ha det som och gå efter det liksom? Ja, det är en jättebra fråga. För nu kommer, det är en jättebra fråga. För det är så att muskelkontakt per se betyder inte så mycket. För det är också, och det med det här, det är också väldigt vanligt sen att jag får ingen kontakt av den där övningen. Skitsamma, det är inte muskelkontakt som räknas. Gör du rörelsen så använder du muskeln, så får du utbyte av den. Det har blivit väldigt, det är väldigt modernt och säga att kontakt inte betyder någonting. Och jag ska säga, per definition, ja, absolut. Kontakten i sig kanske inte betyder så mycket om du har den liksom feelingen i muskeln just där och då. Men jag ska påstå att om du håller på och så kör du bänkpress, och så efter att du har kört 5 set bänkpress, det som bromsar dig är att du har ont i skuldror eller sliten i triceps, sliten i skuldror eller liknande, så kommer du inte, då kommer du inte haft en effektiv träning på bröstet. Men om du då sätter dig i bröstpressen och du känner att det som faktiskt begränsar dig, det som sätter stopp för din träning, det är att bröstet säger stopp. Mm. Alltså att du har nått en utmattning lokalt i bröstmuskeln. Då skulle jag vilja säga att absolut, då är ju bröstpressen någonting att föredra om vi snackar om bröstträning. Det är så att nej, kontakt har inte så mycket att säga om muskelaktivering och muskelväxt. Men självklart, du märker om du får utbyte av övningen på rätt muskel eller inte. Så alltså, när man säger att stölhet är en dålig indikator på om träningen har varit bra, och det stämmer absolut, men det kan också vara en liten indikator på om vi har tränat rätt muskel. För att om du då exempelvis då ska köra bänkpress, målet för dig är att få större bröst, och så kommer du dagen efter så har du så mycket stölhet i skulder och triceps att du inte vet vad du ska göra, men du känner ingenting i bröstet. Det är en ganska bra indikator på att nej, då har vi inte gjort bröstträningen effektiv. Mm. Då behöver vi kanske faktiskt byta övning. Så att kontakt har då, kontakt har då väldigt mycket att säga om övningen då är så här, rätt, eller om utförandet är rätt eller bra. Mm. Men med det sagt, så att bara för att vi har kontakt så betyder inte det att övningen är bra.
exempelvis som att du kan ju fortsätta ta, vi fortsätter med bröstet. Jag klarar att om du lägger så här bakåt man sätter, och så tar du en 2 kilos vikt skiva mellan händerna. Pressar så hårt du kan och så pressar du uppåt så här. Mm. Det är någonting, så den ser man, den ser man här och där. Den kommer ge dig kontakt som tusan. Så den kommer kännas jättemycket i bröstet. Men den kommer inte ge någon muskelväxt överhuvudtaget. Mm. På grund av att belastningsprofil, alltså bevägelsen och belastningen inte är där, men kontakten är där. Så att för att du ska kunna säga att yes, kontakten räknas, så måste du ha belastning och bevägelse på plats. Mm. Då kan vi ha kontakt som en indikator, men kontakt isolerat är absolut inte ett bra mätinstrument, så ser man övning effektivt. Mm. Men som sagt, om vi har en övning som då ska vara en bänkpress och du inte känner någonting i bröstet, nej, då är det inte en bra bröstövning. Då är det kanske en bra skulderövning och tricepsövning för dig. Mm. Väldigt bra förklart. Ser man då har satt upp ett träningsprogram och är för, eller alla övelser, du får framgång, alla övelser funkar bra. Hur länge kan man köra de samma övelserna för man byter? Eller hur länge bör man köra dem för man byter? Enkelt svar, så länge som möjligt. Så man tränger inte att byta heller? Nej. Det är så här att när det kommer till att byta övningar eller ha en variation i övningar, då kommer vi också in i där vi pratar med att knäböj, det är komplext, det är mycket balans, koordination, timing, sådana saker. Mm. Du vet ju, så fort du har bytt övningar, du sätter in och du testar en ny övning. Det är en sån sak att ska du helt plötsligt testa en ny variant av knäböj eller en ny benmaskin på gymmet, så är det väldigt sällan som att det är rätt muskel som får dig till att ta slut, utan det är oftast då den systemiska utmattningen. Mm. För att du måste helt plötsligt sätta ihop dig och det är liksom då, det är så pass komplext, det är så pass nytt, så det, koordinationen är off, timing är off, allt det där, vilket gör att potentiellt så kan du ha någon eller flera veckor där du faktiskt spenderar tid med att lära dig övningen innan du faktiskt får utbyte utav den rent muskulärt. Jag brukar en sån sak när jag sätter upp program mot folk, så säger jag att första veckan, där bryr vi oss varken om reps eller sätt. Det spelar ingen roll överhuvudtaget. Bara kör på, för att du kommer bli så systemiskt utmattad. Så att det kommer inte vara musklerna som säger stopp. Det kommer vara huvudet, koordinationen, balans, timing och sådana saker. Och det är där då som händer att så fort du går in på nya övningar, så har du då potentiellt en invändningsprocess. Eller du har en period där du måste lära dig övningen och utföra den effektivt innan du sen faktiskt fått muskulärt utbyte av den. Så att enkelt svar är att du vill variera så lite som möjligt. Absolut. Faktiskt. Precis. För att då få maximal... Likadant att du vet att du får ju mer utbyte av en övning som du är tekniskt riktigt bra på. Du kan, tajmingen sitter där, allting helt perfekt, så får du mer muskulärt utbyte av det än en övning som du inte är så duktig på tekniskt eller koordinativt. Men med det sagt också, så måste vi tänka på att olika övningar fyller olika funktioner eller olika lämpade för olika perioder i träningen. Mm. Att är vi ute efter att du har en period där vi ska bygga isolerat bröst, om vi säger så, och du har en hypertrofifas, då vill vi att då ska du hitta den övningen där du då kan tänka där du tekniskt är mest effektiv, och så använder vi den övningen för att träffa bröstet, och sen så försöker vi inte variera den någonting överhuvudtaget, vi byter aldrig ut den förrän vi är färdiga med perioden. Men om vi sen kommer in i en period som vi då vill ha mer som en styrkefas, då kanske inte den bröstpressen är det mest optimala, utan då kanske vi måste gå till en hantelbänkpress eller manualbänkpress eller liknande. Mm. Som kanske ger oss en mer neuromuskulär vinning åt styrkehållet. Så att övningar, byt ut dem så sällan som möjligt. Helst håll samma övningar
så mycket det bara går. Och i alla fall minst i samma träningsperiod. Men med det sagt så kan det vara nyttigt att välja de övningarna som är bäst lämpade för så att säga, målsättningen i perioden. Mm. Så att ibland kan det då vara lurt att byta ut ett rumänskt marklyft mot ett vanligt traditionellt marklyft om målet är mekanisk stress och muskulär styrka. Men då, det rumänska marklyftet kanske du ska bibehålla för du känner du har bäst kontakt, bäst utförande, så att du bibehåller den i alla fall genom hela hypertrofifasen. Det finns ingen anledning att lägga in en annan hamstringövning. Så att variation så lite som möjligt, jag tänkte. Det är väl det jag vill ha sagt egentligen.